Vi är ju nominerade i årets nykomling och det hade varit spännande om vi hade nått upp i konkurrensen, men det är tufft har jag sett. Vinnaren är Skandia Mäklarna. Grattis. Hur känns det? Jättebra. Superroligt. Vinnaren är Jöliska IT. Tyvärr kan inte någon från Jöliska IT närvara hos er ikväll. Men som ansvarig för kommunen hos oss så har jag fått en stor äran att säga ett stort tack till juryn för priset till årets meritering. Och vinnaren är Norrbottens läns landsting. Jag kan säga att det bara känns jättekul och jag är jättestolt. Och vinnaren är Bodil Sommerdal-Rättervin. Grattis verkligen, för ni har hälsat hem så mycket. Få gratulera till årets vinnare av strategisk support. Tack. Tackar. Hur känns det att vinna det här priset? Ja, det känns jätteroligt. Otroligt kul. Vad roligt. För 2011 tog vi ett beslut att lägga väldigt mycket resurser på att jobba med film. Och det är kul att det blir en succé. Det känns bra. Riktigt bra. Lite oväntat. Men... Var oväntat? Ja. Och väldigt roligt. Och jag ser fram emot att se er igen på Self-Service Award 2014. Tack till alla allihop!